Då blev det jul igen. Och för första gången någonsin har Frihetsnytt det stora nöjet att önska dig en riktigt god jul. Mycket händer i vår omvärld, vilket Frihetsnytt rapporterar om, både roligheter och tråkigheter. Men nu när det är julafton så är det inte det tråkiga som vi ska fokusera på. Vi ska istället bidra till att du som ser detta får en riktigt god och fin jul. För julen är trots allt den viktigaste högtiden vi har idag. Och vi har firat den på olika sätt i mer än 1000 år, oavsett om det varit kristendom eller hedendom som stått i centrum. Vi har haft ett otroligt positivt år med 2 bok- och mediamässor, en tidningslansering, ja, det vill säga Frihetsnytt, omfattande demonstrationer mot maktmissbruk där vi, det vill säga folket, har återtagit våra friheter samt en valrörelse. Samtidigt vill vi också sända en tanke till de som lämnats åt sidan av vårt samhälle och som får kämpa för att få tillvaron att gå ihop. Där har våra vänner i Blågula korset under året och tidigare år gjort en enorm insats för utsatta svenskar. Men vi kan åtminstone glädja oss åt att våra politiker får mer i lönekuvertet av alla generösa skattebetalare. Samt att Ulf Kristersson med ministrar kommer att kunna njuta av en charterresa ner till Davos där de kommer att kunna gulla med World Economic Forum och Klaus Schwab. Ja, och vi förutsätter att det finns svensk kaffe på hotellet. Det enda genuint svenska som kommer finnas där. Ja, men vi ska inte uppehålla er mer i julbordets 4:e tagning. Och det börjar bli dags för tjuren Ferdinand, Piff och Puff och den helige fadern påven i Rom att önska er en god jul. Och det gör även vi. Tack för att du följer, läser, tittar och prenumererar på Frihetsnytt. God jul! Svenska bok- och mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu!